Ja, döm dem för landsförräderi och stoppa dem från att komma tillbaka till Sverige. Kristdemokraterna, Sverigedemokraterna och nu Folkpartiet har propagerat hårt under Almedalsveckan för hur vi ska straffa dem som reser från Sverige till Syrien för att kriga med IS. Och det ska vi prata om nu. Det gjorde vi. Välkomna hit. Jag börjar med dig, Birgitta Olsson, om vi börjar med det här förslaget om landsförräderi. Mm. Förklara vad detta skulle innebära. Ja, idag är det så att man kan då bli fälld för landsförräderi om man då exempelvis attackerar svenska trupper när Sverige är i ett krigstillstånd eller om Sverige skulle vara ockuperat. Men när Sverige har våra soldater ute exempelvis i Mali eller Afghanistan eller nu när vi ska utbilda personer som ska hjälpa till att utbilda kurdiska och irakiska armé, då kan man inte bli fälld för landsförräderi. Och där tycker vi i Folkpartiet att det är rimligt att man faktiskt går vidare där och också gör det till ett sådant brott. Det handlar om att täppa till. Det handlar om att täppa till de luckor som finns idag. Ja, men det är fullkomligt vidrigt att människor som är svenska medborgare eller som befinner sig i vårt land attackerar på det sättet. Och det här är ju, det handlar om Islamiska staten. Det handlar om en av de vidrigaste mördarorganisationer vi har sett i världen de senaste åren. Anders Lindberg, Aftonbladets ledarsida. Vad tycker du om det här förslaget? Nej, jag tycker det är ett magnifikt slag i luften. Det är naturligtvis så att det är faktiskt olagligt att hugga huvudet av folk och dränka folk i pooler och ha massavrättningar och sånt där. Och brott mot mänskligheten, folkmord som det ju handlar om, det är liksom inte tillåtet och det har aldrig varit det. Utan det här handlar ju om symbolpolitik, att man ändrar något ord istället för att liksom diskutera det som borde göras. Så att det handlar ju också om en militär bekämpning av Islamiska staten. Det handlar om en massa sådana saker som man kanske men behöver skulle man inte täppa till den här luckan då? Som jag har lite svårt att se vad det är för lucka. Utan snarare så känns det ju som att det här var ett förslag som las liksom dagen innan Jimmy Åkesson skulle hålla sitt tal. Så jag tror luckan som täpptes till, den var nog politisk. Att Kristdemokraterna ville liksom ta i riktigt mycket och så hittar de på det här och vi byter ord på det. Ja, men då har vi löst symbolpolitik, liksom, Birgitta. Nej, verkligen inte. Jag kan säga att det finns ju många liberala krafter som har lyft den här frågan tidigare. Vi har många andra länder också som faktiskt har gått mot en sån här lagstiftning. Så jag tycker att det här är en rimlig ståndpunkt. Däremot ser jag inte alla förslag som har varit uppe när det gäller hårdare tag. Jag tycker att det är ett fullkomligt vansinne med att dra tillbaka ett medborgarskap. Det är jätteviktigt. Det ska vi prata lite om senare. Vi släpper in Bodil Valero här från Miljöpartiet. Du sitter i EU-parlamentet. Landsförräderi. Är det ett straff som kan avskräcka? Det är ju många som fortfarande reser från Sverige. Jag tror inte heller. Jag tror precis som Anders att det är mer politisk en vilja att visa politisk slagkraft att vi har den här situationen och vi måste göra någonting. Vi måste visa medborgarna att vi gör något. Men vi har ju redan lagstiftning som kan adressera de problem som vi har pratat om. Jag tänker vi har lagen om brott mot mänskligheten. Vi tog förra året den här folkmordslagen. Där finns brott mot mänskligheten. Där finns krigsförbrytelser. Vi har terrorlagstiftning. Vi har också lagstiftning om olovlig värvning till exempel. Så att vi har mycket lagstiftning som vi redan kan använda. Det finns ingen anledning att vi ska också så att säga devalvera då det som är landsförräderi frågan till att vara i en tid när vi inte är i krig. Vem är det vi är i krig med? Så jag tycker att Sara det är mer... Skyttedal, Kristdemokraternas ungdomsförbund. Vi har de lagar vi behöver inte fler. Ja, det stämmer ju inte att det är ingen som har förklarat krig mot Sverige. Det har ju faktiskt Islamiska staten gjort genom att säga att man ska utrota hela västvärlden, inklusive Sverige. Och därför så är det rimligt att den som sympatiserar med Islamiska staten också ska kunna dömas för landsförräderi. Men det är ju faktiskt ungefär 335 personer som verkar ha rest då till Syrien eller Irak för att strida. 35 av dem är militära rådgivare från svenska försvarsmakten och 300 av dem är där och strider med IS. Det är obegripligt att vi inte förmår göra mer, dels för att hindra folk för att resa dit, men också för att stoppa det fruktansvärda folkmord som sker på plats. Det som regeringen har gjort nu under de här senaste 9 månaderna eller i december så tillsatte man ju också en särskild utredare som har kommit med ett förslag nu som ska ut på remiss. Man har också kommit med ett tilläggsdirektiv för att titta på då om det är någonting ännu mer som man skulle behöva göra. Och då kommer det här förslaget också som väldigt mycket som ett slag i luften. Ska vi inte titta på det som redan är under utredning för att se vad behöver vi göra för att täppa till de eventuella luckor som finns? Sen är det ju inte bara så att människor åker och strider med Islamiska staten. Det är väldigt många olika grupper som man reser till och det kan vara helt andra. Nu, när du men vi håller oss vid Islamiska staten här och jag vill gå vidare till förslaget om att man inte ska släppa in IS-krigare när de kommer tillbaks. Ebba Busch, din partiledare, satt ju här tidigare i veckan i det här programmet. Hon kunde inte riktigt förklara hur det skulle gå till, var de ska hamna. Är det verkligen rättssäkert?
Det är ett system som har införts i Storbritannien och det är ju det systemet som vi vill införa även i Sverige. Jag tycker att det är rimligt. Vet du hur det skulle fungera? I praktiken, det vet jag faktiskt inte. Jag ska vara helt ärlig med det. Men jag tycker att det är orimligt att vi inte har gjort mer tidigare. Andra länder är nu och lagför människor för brott som inte ens existerar än i Sverige. Och det är orimligt att vi är så sent på bollen. Därför så kan vi inte invänta långa utredningar innan vi gör någonting. Vi kan inte vänta, Anders Lindberg. Fast om vi fortsätter på den här vägen, att man liksom bara tar liksom hela rättssäkerheten och river upp den, då hamnar vi liksom i Abu Ghraib ganska snart. Mm. Och det är ju liksom dilemmat med det här. Det strider mot grundlagen att inte släppa in svenska medborgare i Sverige. Det är klart att någonstans så blir ju så här kristdemokraternas politik, den blir ju liksom direkt farlig för rättssäkerheten. Så jag tror att det är också oerhört viktigt när vi bekämpar terrorism, vilket vi ska göra väldigt hårt, att vi håller oss inom den rättstradition vi har och håller oss inom någorlunda rättsstatens principer. Och det här är ju så ett flagrant brott mot det som vi, ofta när vi kritiserar andra länder från svensk sida mot att bryta mänskliga rättigheter, bryta rättsstatens principer. Det är ju precis de sakerna vi kritiserar andra för som nu kristdemokraterna vill att vi gör. Alltså, för i 2000 år så har det bott kristna i Irak. Just nu så är de på väg att utrotas. För 1948 så bodde det 4,5 miljon kristna i Irak. Nu är det maximalt ett par hundratusen. Miljöpartiet säger att vi ska göra det lättare för människor att kunna fly till Sverige. Men man har inga lösningar för hur man faktiskt ska stoppa det bestiala handlingar som pågår där. Det är utrotning av hela befolkningsgruppen. Men vi om alla flyr så vinner att, ju islamiska staten. Birgit Olsson, om att det här är oerhörda hemskheter. Men det här med rättssäkerhet, vad säger Folkpartiet om det här förslaget att stoppa vid gränsen IS-krigare som kommer tillbaka, som man då inte har bevisat i domstol om vad de har utfört, så att säga? Ja, det tycker jag är ett mindre lyckat förslag. Och det handlar också om att Sverige har ju ett globalt ansvar också att bekämpa terrorism och extremism. Och då har vi också ett ansvar när svenska medborgare enligt internationella konventioner begår de här brotten. Och då tycker jag då är det väldigt viktigt att de personerna ställs inför rätta och hamnar får långa, långa fängelsestraff. Så det här förslaget håller jag inte med om alls. Men jag tror också att det är viktigt att när man jobbar med de här frågorna så är integritet enormt viktigt, men också att man får fram en smart lagstiftning. Och på samma sätt med landsförräderi så är det viktigt att se till att vi har ju inget intresse av att kurdiska peshmergas eller andra grupper som bekämpar olika former av islamiska terrorister, att de ska bli betraktade som landsförrädare. Det handlar om terrorstämplade organisationer och andra. Så det är viktigt att få fram en smart lagstiftning. Sen kan jag känna ibland att vi har haft tre stycken stora problem när det gäller Sverige. Vi har haft en svag terroristlagstiftning, och även med den lagstiftning vi har idag som en del tycker håller, så har vi sett att det har varit väldigt, väldigt få fall som har kunnat gå vidare, och den måste ju bli mycket tuffare. Men sen har vi också ett problem med att vi måste få en större flora, kunna få flera begrepp. Och då tror jag att landsförräderi kan vara bra, men inte indraget med medborgarskap. Du var ju statsråd nyligen. Ja. Då låg ju delvis vissa av de här frågorna vissa på ditt frågor bord. Vad var det du missade som minister? Jag kan säga så här, jag tillsatte den första utredningen i världen. Det var redan i december 2011 när man tittade på hur man skulle kunna då, arbeta med både strängare straff men också förebygga mer så kallade foreign fighters. Att man åker och ansluter till Islamiska staten. Den lades fram 2013. Det var ingen hemlighet att några partier, exempelvis Folkpartiet, ville gå vidare då, men det fanns inte en enhet. Och vi ska ju också komma ihåg i ärlighetens namn att både Socialdemokratin och Miljöpartiet drev inte på frågorna speciellt mycket heller. Så vad vill så Miljöpartiet egentligen? Vad är era tydligaste förslag för att stoppa IS-krigare? Jag tror jag vill bara bemöta först här och säga, eller fråga, är det så att en ny svensk förändring av definitionen av landsförrädare kommer att stoppa IS från att fortsätta att mörda människor? Det tror inte jag, utan då måste vi jobba på ett helt annat plan. Och det kan vi inte göra själva genom den lagstiftning vi gör här. Vi har bra lagstiftning som handlar om att när människor kommer tillbaka, har man begått brott, så ska man också stå för det man har gjort. Och sen kommer det man ska hjälpa, lagföras. Det som kommer hjälpa är att vi går in och ser till att stoppa de handlingar som sker på plats. Och där har ju ni ingen politik. Militära bedömare säger att det troligtvis kanske snart är omöjligt att besegra Islamiska staten militärt. Och därför så måste vi ju tillsammans med andra länder, till exempel USA, Kanada och Danmark är ju på plats. Ebba Busch Thor har också sagt att vi ska skicka JAS-plan kanske. Jag tycker också att vi bör överväga marktrupper att beväpna dels persmärga och assyriska stridstrupper på Nineveslätten. Allting måste övervägas för att vi ska stoppa Islamiska statens framfart. Vad säger du, Anders Lindberg?
Jag är inte jätteimponerad av den typen av retorik, därför att det blir symbolpolitik när Ebba Busch ska invadera Irak eller någonting sånt där. Och problematiken i det här, alltså det här är lite för allvarligt för att hålla på och göra den här typen av billiga poänger, tycker jag. Jag är fullt allvarlig med de förslagen. Ja, fast de förslagen som lades här på Kristdemokraternas dag var, tror jag, handlar framför allt om oro för opinionssiffrorna och att Jimmy Åkesson hade dagen efter för att de snodde hans frågor. Han handlar mer om inrikespolitik än IS. Utan det är inrikespolitik det handlar om. Om det är några som driver inrikes- och utrikespolitik så är det ju regeringen som bara försöker ploppa billiga poänger hos vänsterns kärntrupper. Vi vill på allvar stoppa vårt tillflöde av stridande till IS och också se till att skapa säkerhet tillsammans med övriga väst som har ett ansvar för att vi inte ska utrota kristna och andra minoriteter i det här området. Men är det inte bra att någonting görs här? Jo, absolut, men då undrar jag, varför gjorde ni inte någonting då redan 2011 när vi började få rapporter om att svenskar åker ner för att strida tillsammans? Det kan Birgitta också få svara på. Ja. Satt ju regeringen då. Jag tror så här att vi ska komma ihåg att den stora explosionen hände mycket för ungefär ett år sedan. Och det var då, tror jag, Islamiska staten fick stora genombrott. Där kan vi alla väldigt efterklocka. Vi borde agerat mycket tidigare och tydligare. Och det gäller både vi som satt i regeringen men också oppositionen. Det tror jag alla. Det var väldigt få som gick vidare. Och jag tror Folkpartiet var rätt unika för något år sedan när vi tog upp det här med att stödja militärt också. Och det är där kärnfrågan ligger. Sverige har ju varit väldigt svaga jämfört med Danmark, Nederländerna och andra. Vad tror du är en effektiv strategi då militärt? Då tror jag att det handlar om att identifiera demokratiska aktörer som finns som är det starkaste motstånd. Det kan vara kurdiska persmergas, det kan vara olika syriska grupperingar. Men framför allt, jag tycker den här debatten ibland blir så sorglig när den bara handlar om brottsbekämpande idéer, när den bara handlar om att bekämpa terrorism. Jag tror att det förebyggande arbetet att se till att människor inte överhuvudtaget kommer på tanken. Vi har berätta om några konkreta förslag man skulle vi måste få en avhopparverksamhet för våldsbejakande islamister. Kommunerna måste sköta sitt arbete bättre. Jag tillsatte Mona Sahlin som samordnare som nu reser land och rike runt. Den typen av åtgärder är otroligt viktiga. Och sen också, varje mamma och pappa som tittar på det här programmet just nu, som är orolig över att en son eller dotter ska ansluta sig, måste ha förväntan på samhället att vi gör allt för att stoppa det. Men då måste vi ha förväntan att de också gör samma förväntan på sina barn, att försöka ingripa tidigt. Det sker inte alltid. Tack för att ni kom hit. Debatt är slut för ikväll, Belinda. Ja, men det är det. Jag skyndar. Där är du. Ja, här är jag. Det var faktiskt den sista debatten i veckan. Ja.